Att änderna anländer till dammen är ett vårtecken så gott som något. I förrgår såg jag dem här. Det var 3 anddrakar och en hona. Och det går naturligtvis aldrig riktigt väl. Som ni ser kommer det bli lite fight om den här stackars honan. Där upptäcker de henne. Och hon är tvungen att dyka för att ta sig undan. Och då ger de sig på varandra istället. Honan har tagit sin tillflykt upp till bron där hon sitter i säkerhet och låter herrarna göra upp bråket på sin egen hand. Men till slut är det bara en kvar som håller sig kvar i närheten av honan och försöker skärma henne. Och de andra ser antagligen inte hur det ser ut. Eller så har de gett upp och håller på att gräma sig på andra sidan ön.